Jag brukar göra många olika saker för att lära mig svenska. För det första repeterar jag svenska ord och grammatik. Det är inte så roligt, men ju mer jag repeterar, desto lättare kommer jag ihåg allt när jag pratar och skriver. För det andra läser jag mycket. Jag tycker mest om att läsa lättlästa böcker på svenska. Men ibland läser jag lättlästa nyheter också. När jag läser lär jag mig massor av nya ord. För det tredje lyssnar jag ofta på svensk musik. Då lär jag mig många nya ord. Jag hör också hur de uttalas. Tyvärr brukar jag inte prata så mycket svenska med andra. Jag ska försöka bli bättre på det.